Och det jag ser det första. Jag håller att man skjuter. Han kommer nog skjuta snart. Nej, han bygger, han är fullt upp med bygga alltså. Jag bombar innans bas. Jag bombar åt den mannen. Pusha på, pusha det på. Det är nice, det är nice. Nej, jag kanske bombar dig, jag vet inte. Nej, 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 nej. Allt bombas, allt. Välkommen tillbaka till lite Fortnite på min kanal. Mitt namn är Jossdank och jag fick äran att spela tillsammans med L22 ännu en gång. Vi hade fruktansvärt kul, det kommer komma ett par games nu på kanalen så håll utkik. Det kommer lite titt som tätt kan man väl säga. Detta gamet, jag gjorde nästan ingenting. L22 spelade som en gud fram tills i slutet. Det var då egentligen som mina kills började racka upp lite. Det var även sista dagen på 20 V20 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 V20, så att vi passade på att spela det game-modet lite grann igår. Skitkul som sagt. Kolla gärna till slutet, det händer grejer hela matchen och vi har fruktansvärt roligt ihop. Ja, jag vill lämna en like på filmen, kommentera och prenumerera om du är ny. Om inte annat så kör vi igång. Enjoy. Yes. Jag såg en sån här kommentar häromdagen bara. Det lättaste sättet att hitta minisköldar där man har så här big potion är att dricka sin stora. Då hittar man 2 sekunder senare. Ja, ja det stämmer ju så jävla väl. Okej, okay, jag har lite grejer borta. Jag hittade minisköldar sätt också, så att det är helt fyrt right. För mig faktiskt. Yes, yes. Två kistor i huset, ett i garaget och ett i matchen. Jag tar garaget då. Jajamän, jag tar bryten upp på taket. Det är ingen jättespännande grej, men... Jag har i alla fall en AR, en shotgun och en hunter rifle nu, så... Ja, men det är samma. Jag är ingen så här guldig RPGs, men man har ju allt man behöver. Nej, precis. Hur ligger det till med heals och sånt? Har du bra eller? Jag har 5 såna och en mini, så att jag klarar mig nu i alla fall. Ja, okay. Ja, men grymt. Jag hittade en 3 stycken granater för att jag inte får någon plats. Ja, du är redan borta alltså. Krubbade iväg bara. Nej, jag står och farmar bara. Okej, okay, jag hänkar på. Ja, det där var ett mag alltså. Ett mag var det. Så det var högst ovärt. Jag hjälper dig. Skyll dig, fadern! Vad var det för något? Alltså sniper semi-auto, men jag råkade droppa min bolt förrän, så det var ju helt vantigt. Jag trodde det var en bolt först. Man ser mig autoguldig. Ja, du är en folk 102. Åh, oh, jävlar! Åh, oh, fick jag rätt i facet, mannen! Snyggt! Ja, det var riktigt snyggt. Han mår ingen bra, så. Ja, oh, kom igen då! Varför blir jag lite dockad? Det är sjukt! Träffar du han igen? Ja! Okej, jag ser minst 3 pers, tror jag. Jag ska säga 3 pers. Det är en astronaut som springer runt i rök. Ja, ja, ja. Ja, oh, nice. Du har inte en mixbas här, alltså. Kom igen då, titta fram på honom. Alltså, jag vill att han ska skjuta in 2 gånger så titta fram. Alltså, de utmanar ju typ inte heller. Nej, de tar det ut, alltså. Det finns inte typ 5 pass på samma ställe där. Oh, jag gillar inte det här redan, men jag sätter mig 2 millimeter ifrån, alltså. Ja, lite för läskigt ifall det kommer en nade. Ja, nu kommer Frans. Träffat den. Den är nästan downad nu alltså. Ja, de börjar torska sen. Vi har en som flanka nu med. Har vi? Ja, det är viktigt. En är downad. Jag tror alltså, vi sköt på samman. Ja, jag vet inte hur många snipers jag har träffat störst. De vill inte dö alltså. Jag träffade inte 7 stycken snipers. Oh, vad nära jag var. Ja, det ska ligga 1-2 pers downade precis där bredvid där vi är nu alltså. Ja, här har vi lite loot alltså. Charge drag it. Nej, jag har inga skott kvar. Har du inte? Nej. Varför skott behöver du? Varför skott behöver du? AR. AR. Kom till mig, kom till mig. Eller jag har bara 50, så jag har bara 50. Ja. Vi får plocka och döda någon alltså. Yes, yes. Jag kör shotgun och sniper så länge. Ja, fan bra det. Okej, jag börjar pusha upp borta. Det är lite jolla, men det är värt det. Jag kommer. Knocka den.
Han har en polare alltså. Ja, han har en polare som sitter inne. Knockar honom också. Nice, nice, nice. Borde ligga lite grejer här. Nu är frågan vart han sista är alltså. Fan, det var nästan hela teamet där eller? Ja, jag tror det. Det här var ingen dålig rensning va? Nej, det var det verkligen inte. Hur ligger typ med skott och sånt nu? Är det bra eller? 28 har jag. Okej, men jag kommer att droppa det. Och du, west, northwest var någon. Borta Dusty Deep håller tror jag. Yes, yes. Bakom Dusty. Vet inte var de... Nej, på kullen tror jag. Ja, kullen. Träffat honom en gång. Åh, oh, det var nästan två gånger. Han är själv eller? Ja, du ser han bygger upp alltså. Han är helt själv. Satt helt öppet på en åker så att det inte var något på mig. Nu springer han alltså. Han vill inte där. Han vill inte där. Vi tar han. Ja, det gör vi, det gör vi. Jag har sagt pilbåge så det är stort. Jag ser det. Ja, det är någon som tog upp pil. Och du kan ha folk på berget här. Det kan vara jobbigt. Eller en bak. Ja, vänta, från baksidan. Du är en till person framme bort. Du tar sig ut också. Alltså, jag har 7 skott kvar. Har du? Nu kommer jag droppar. Jag glömde bort att droppa innan mannen. Det är lugnt. Där, droppa hälten. Tack så mycket. Du, jag undrar bara vart... Hela vårt team kom alltså, så att det är väl lika bra att pusha va? Ja, det är en som sprang upp där på berget, så att vi har folk på berget alltså. Det kan vara fler, det känns som det är fler än en. Yes, en är inne i huset med och byggt upp en liten bas där. Ja, jag tror det kan vara skönt på början eller? Det kan ha varit det, osäker. Ja, alltså vi har ju team 4 på 12 pers där, så de kan ju vara bli jobbiga sen. Jag har en under mig nu. Har du? Jag är close, man. Jag är close. Ja, så inte. Nej, jag tror det. Fick jag någon sluten fall av han alltså? Jo, det var han jag jagade. Okej. Okay. Sen såg jag några som gick upp mot berget igen. Ja, men precis. Jag såg någon blond snubbe alltså. Vad stod precis framför mig? Jag såg inte han. Riktigt alltså. Jag trodde alla var en av oss. Fuck, jag slut på skott igen. Jag är 74, jag kommer. Nej, det hade jag inte, det var bara inte omladdat. Ja, kanske, jag försökte inte kills det där, men jag tror jag... Eller jag kanske fick igen, så kanske. Ja, jag fick. Nice. Bockar de här. Fan, vad snyggt. Vi kom från alla sidor av berget, typ. Ja, det var riktigt bra, alltså. Jag plockade tillbaks min volt, alltså. Jag körde den stället. Ja, jag tog också upp en sån rackare nu, faktiskt. Ja, jag ligger en guld i semi ifall du hellre vill ha den i alla fall. Hallå, är det mycket folk här? Det kan vara stor. En till downer. Slippar den. De är nedanför berget här då. Hur många är de? Är de 3-4 eller är de? Ja, de är inte jättemånga, är de inte. Knocka den där. En till knockad. Någon som skjuter med crossbow från långt håll. Ja, det är nere att ta dropp alltså. 2 personer tar dropp. Du man, jag tror det här är... Hitta en granatkasse. Ja, den tog den. Jag tror det här kan vara 12 perslaget alltså. Ja, det kan vara så faktiskt. Eller vänta, de är ju de 12 vi döda. Det är bara 9 pers på den ena. Ja, just det. Shit. Hallå, vi håller det här berget är asnäs. Jag var riktigt nära på att sätta en sniper. Ja, det hade varit nice. Ja, det är någon som dog. Det var 2 pers nere i... Ja, det undrar om han fortfarande är kvar till det. Mycket, mycket bygger där. Han springer upp på tilten nu, en. Ja, jag ser. Åh, det var inte långt ifrån sättas. Det hade varit en nice knife, Han har ingen armor kvar eller? Bakom oss. Åh, oh, är han close eller? Da. Nice. Du, det kommer fler, 17. 2 stycken. 17? Där vi kommer ifrån. En är knockad där vi gick upp på berget alltså. Snyggt, snyggt. Är det fler eller? En till. Jag tror han kan ha bangat och gått ner igen, eller? Jag vågar inte vara beredd på att han är här. Ja, knockad. Nice. Ja, det är vackert. Jag har jäkligt mycket både minis och skott nu med. Har du? Ja, jäklar fint. Ja, jag ligger på 234. Du, vi har bra grejer alltså. Vi har riktigt nice grejer. Nu har jag en grenade launcher med 24 skott med. Ja, men snitt. Jag plockar upp en rocket där också. Så. Och vi har kollat cirkeln alltså. Det här är fantastiskt. Det här är vår match. Det är det. De rock... Eller jump här där in.
Ja då, riktigt. En gjorde det i alla fall. Vart tog de grampen ifrån? De kom typ north, landade han. Ja, ah, okej. Okay. Det är någon som bygger en bas i Southwest, får du se. Yes. Verkar som att han drog därifrån. Vi får hålla koll. Ja, den som skjuter oss från, han skjuter oss från basen borta. Eller? Jo, det gjorde han. Gjorde det då. Okej, okej. Frågan är, ska man pusha mot den kanske? Alltså, jag gillar det här berget för ärligt. Jag är sugen på att få lite feta no-scope, så är det. Ja. 180 no-scope. Ja, men eller hur? Och det ser jag ser dig pusha. Jag håller att man skjuter. Han kommer nog skjuta snart. Nej, han bygger, han är fullt upp med bygga alltså. Jag bombar innans bas. Jag bombar åt den mannen. Pusha på, pusha det på. Det är nice, det är nice. Nej, jag kanske bombar dig, jag vet inte. Nej. Allt bombas, allt bombas. Jag kommer inte skadas ändå. Okej, okay. Nej, jag bara tänker att bomba dina saker. Nej, jag laddar om. Åh, du, Anna, de kommer nu, kom. En glädje med launchpad som dog. Åh, oh, jag fick han. Ja, det är bra, mannen. Fan, jag hade noll shotgun-skott kvar. Jag märkte inte det när jag sprang över. Alltså. Nej. Ja, jag har 75, alltså, ifall du behöver dropp. Jag hade någon som launchpadade in när jag sprang bort honom. Han var avläskig. En till knocka. Snick. Nu behöver jag shotgun-skott. Ja, du har 75 ifall du... Hur långt bort? Ja, du är en bit bort. Nej, jag är en bit bort, men jag har hittat nu. Ah, okej. Okay. Nice. Oh, nice! The storm! Nej, vad snyggt alltså! Nice! Två som dog! Hur många kills? Ja, du hade 6 kills. 16 kills, du och jag, va? Åh, jävlar, slutar du på 10? Ja, jag vet inte vad som är det där slutet. Det var, de bara regnade in, alltså. Det var nice som fan, alltså. Det är mäktigt. Det var roligt, va?